Hallå där ute i sofforna, det här är... Det vet du. Ni vet att man inte får fultvätta bilen, alltså tvätta bilen utomhus själv. Utan det är bättre att köra i en biltvätt, för att det är miljövänligt. Ja. Kände ni till det? Problemet när man fultvättar, tror, det är att det rinner ut massa gifter i vattendrag, sjöar och hav. Ja, det förstör alltså ekosystemet. Ja, precis. Det blir en massa också gifter. Döda djur, tror. Och när man är i biltvätten, då kan man hitta på massa roliga saker. Och då kan man göra massa kul grejer. Vad menar du? Till exempel... det här. Det finns massa kul man kan hitta på när man sitter tillsammans i en biltvätt. Som vattenkrig. Ja. Mm. Ja, lite picknick gör man också. Mm. 20 frågor. Finns plats här, man kan ställa upp brickan. Kör hårt.